Hej Annika! Hej! Vi ska prata om ett område idag som jag är väldigt fascinerad av och intresserad av. Det har blivit det, rättare sagt, när man har fått mer kunskap. Jag tänkte att du får ju själv berätta lite vad det är du gör, kanske lite om dig själv och så här. Och du kommer komma in här, tänker jag, också lite längre fram i avsnitt också om tekniken bakom och hur det fungerar och så vidare. Så att jag lämnar faktiskt bara över ordet till dig här. Så får du presentera ditt företag och din verksamhet och vem du är. Ja, tack. Tack så mycket Lennart att jag får vara med på din kanal. Jättekul. Ja, jag heter Annika Eriksson och jag har ett företag sedan 2 år nu som heter Nordic Light Frequencies. Och det finns en Facebook-sida och där finns länk till hemsidan också om man vill kika mer där. Jag jobbar med bioresonans, frekvensterapi, det är väl där jag gör mest. Sen jobbar jag också med essenser, olika. Och jobbar som andlig livscoach och är också utbildad i holistisk naturmedicin. Så jag jobbar med alla de här bitarna kan man säga. De går ofta i varann, det är så det är. Allt hänger ihop i en helhet. Sen så, hur det började där, det var så att jag själv för 9 år sedan blev totalt utbränd, utmattad. Från ena dagen till nästa så klappade kroppen ihop, hjärnan klappade ihop, energin försvann. Jag blev väldigt sjuk och sen när jag blev frisk så trodde jag allt skulle vara okej, men det var det inte för jag hade fortfarande ingen energi så jag fick liksom ligga i soffan hela dagarna i ett par år. Och jag förstod ganska snabbt att nu måste jag måste ta tag i allting i mitt liv för så här kan jag inte ha det. Liksom måste försöka bli bättre. Och innan det här hände så hade jag precis utbildat mig inom trädgårdsdesign. Så jag hade nyss börjat med den, jobbat med det. Och sen gick min mamma bort och lite annat hände och sen hände den här utmattningen då. Och så gick det, jag ändrade kost, jag jobbade jättemycket med det känslomässiga, med vissa relationer fick jag liksom titta annorlunda på eller välja bort och renade mig mycket, fastade, renade hela kroppen på olika sätt och blev bättre och bättre men energin var ju fortfarande, hjärnan var fortfarande väldigt påverkad. Och sen när det hade gått, det är nog 3 år sedan ungefär. Då kände jag att jag inte skulle jobba med trädgårdsdesign överhuvudtaget längre. Och särskilt mina guider sa till mig att nej, du ska inte göra det här. Och jag kände nej, men va? Liksom, jag har ju nyss utbildat mig. Men då kom det här i min väg typ i ett halvår. Frekvensterapi. Det var liksom hela tiden. Och jag började titta mer och mer på det och kvantfysik och sådär. Och då kände jag bara hur det började pirra i hela kroppen av glädje. Och jag kände bara det här ska jag göra. Det är det här jag ska göra. Och hade jätteproblem med att få in pengar, det är ganska dyrt. Lyckades få låna pengar. Och det löste sig och sen så köpte jag systemet och lärde mig där för det är jätteavancerat. Och sen började jag jobba då för 2 år sedan med det. Så ser min historia ut bakåt. Och jag tänker också att jag vill ge hopp till de som är utmattade, som kanske känner jag kanske aldrig mer kommer kunna göra någonting. Alltså jag har fått gjort saker i sakta mak, små steg i taget. Så jag har blivit bättre och bättre också såklart när jag har gjort en massa förändringar i mitt liv men också med det här systemet som jag har då som heter Life System. Men att göra utifrån sin förmåga. Och ju mera jag har varit liksom försiktig och börjat i sakta mak, ju mer tiden har gått, desto mer har jag kunnat jobba. Så nu kan jag jobba väldigt mycket. Så det är fantastiskt och jätteroligt. Jag älskar det. Verkligen träffat helt rätt. Och kan du utveckla lite också innan vi går vidare också för nu de som kanske inte har en aning om vad du pratar om för
verktyg som du använder då, men det man kallar för är väl bioresonansfrekvensterapi som är det grundläggande namnet om man säger så. Ja, precis. Och då är det en speciell utrustning som du, rent tekniskt då, en utrustning som du då är en del av dina verktyg. Precis, jag kan bara lite enkelt visa upp just hur mitt system ser ut. Det ser ut så här med en platta här på som man också kan lägga in frekvenser med och så vidare. Så det här lyser då när man kör olika, och man kan jobba. Jag har nästan alla klienter på distans och det funkar hur bra som helst. Jag skulle säga att det funkar till och med bättre än på plats, för folk är mer avslappnade hemma. Men jag tar också emot på plats såklart. Och den här kopplar man då in så att, till en dator. Så det här i den här burken finns all den här magiska informationen med alla dessa frekvenser då, som är inlagt här. Och sen skickar man då på distans, då lägger man in information om personen, namn, födelseår, månad, dag, tid, om man har adress. En bild kan man lägga in också om man vill det. Och sen så hittar den personen. Eller kör man på plats, då har man en liten grej runt huvudet och handleder brister. Har man på sig den. Men som sagt, det funkar otroligt bra på distans också. Och det heter ju frekvensterapi, bioresonans. Det finns en massa olika system. Jag har ett av de 2 största. Och sen finns det alltså neråt jättemycket olika. Så det är olika vad man vill ha för någonting. Ja. Men det här är ju bara då, tänker jag återigen, att det är liksom verktygen jag pratade om här innan, så, men det är ju även det här att du är ju delaktig, tänker jag, så jag resonerar, att det är inte bara att det är en maskin som gör jobbet, utan det är ju en helhets där, och du har ju sagt med utbildning här, och det är alltså inte bara man köper en maskin och så tror man att man kan nej. Det är liksom, jag försöker se det liksom ifrån lekmansperspektiv då. Ja, nej men precis. Nej, den här har varit jätteavancerad. Och inte så jätteavancerad att lära sig. Börjar man kunna lära sig en del så kan man ju jobba med alla delar, men det är så mycket att hitta i och veta hur du ska liksom använda. Jag har suttit och översatt i varenda program och skriva upp och har liksom katalog typ, annars så det har ju hjälpt mig. Jag vet ju precis var jag har allting också. Jag har ju jobbat så mycket i det nu. Så att, men det tog mycket tid. Jag kände att jag var tvungen att göra så för att jag skulle kunna jobba så bra som möjligt på en gång. För det vill jag. Så man inte ska ge tid på att sitta och leta efter grejer och sådär. Man vill ju att klienten ska få liksom så mycket tid det bara går när de ska få hjälp. Så att nej, och bioresonansfrekvens, det är ju alltså så här att allt som lever har en energi, ett energifält, en frekvens. Det har också vår kropp, våra olika delar av kroppen, celler, organ, muskler, skelett, nerver, blodsystem, även alltså tungmetaller, virus, svamp, parasiter. Alla har, varje parasit har sin frekvens, varje bakterie har sin frekvens, varje del i kroppen har sin frekvens. Och det är ju där då som är så häftigt, för att det här systemet då känner av, alltså den skickar en signal till din kropp och sen är det din kropp som svarar. Den svarar om det resonerar med den. Resonerar det bra, då är det en bra balans. Resonerar den inte, då visar kroppen att här har inte jag rätt balans, här är det obalans. Och det kan vara både fysiskt och känslomässigt eller någonting annat. Och då är det fina liksom att när man då ser var obalanserna är, då kan man också använda det här systemet till att skicka tillbaka den rätta balansen. Så kroppen då kickar igång och börjar starta sin självläkning. För som jag är jättetydlig med, det är inte den här systemet som läker, och jag säger inte att vi läker. Jag behandlar ingenting, jag läker ingenting, men jag balanserar. Och sen är det kroppen, när den då kommer i rätt balans, då startar den igång sin självläkning. Så det är kroppen som gör jobbet, ingenting annat. Det här är bara en hjälp. Det hjälper kroppen. Att komma i balans. Och då automatiskt
så kan kroppen börja jobba och läka tillbaka saker som har varit i obalans. Så det är mycket viktigt tycker jag. Att det är kroppen, magiska kroppen, som gör jobbet. För den är ju över allt annat skulle jag säga. Och jag tänker så här, om man vill nu kanske få ännu mer kunskap, kanske lite fungerar och tekniken, så har ju du på din hemsida där lite mer information. Så man kan läsa vidare då. Absolut, det är lite mer detaljerat hur det går till. Men jag nämner lite kort här, lite enkelt så att man kanske förstår lätt. Ja, jag tycker nog att du får med det övergripande i alla fall. Och länka till din kanal och sånt där, det ligger ju under beskrivningen här sedan, så kan man bara klicka på och komma vidare dit. Absolut. Tänkte du, vill du prata lite också med, för det är inte bara att du håller på specifikt med den här maskinen och sådär, utan jag tänkte, har du bara lite så snabbt också, är det en helhetstänk eller en helhetsbild du har där? Ja men precis, det som kom till mig då innan det här kom upp i ett halvår, det här med frekvensterapi, det var ju liksom treenighet. Du ska jobba med treenighet, kom det hela tiden och jag bara, va? Vad då? Jag visste inte vad det, men jag visste att det var någonting, men jag visste inte vad. Men sen när jag hittade frekvens, och då kom det så tydligt att jag skulle jobba med både kropp, sinne och själ. Det är för att alla tre de behöver liksom vara i balans för att man ska kunna komma i balans och läka och må helt bra. Ibland kanske man bara jobbar med kroppen och så har du jättemycket känslomässiga blockeringar och de stör ju i kroppen. Så då får du ju kanske, det är väldigt ofta man får fysiska symptom för att man går med massa känslomässigt jobbiga saker i kroppen. Och det själsliga spelar ju också in. Det kan ju vara tidigare liv, kan ligga känslor i det undermedvetna som man inte ens är medveten om. Så det balanserar jag ju också. Det finns också i det här systemet känslomässigt massa olika inom det. Så det var det som kom till mig då. Och innan jag började med frekvensterapi då, så kände jag att jag hade så mycket själv att jobba med. Känslomässigt som jag hade stängt in i hela mitt liv. Det fanns hur mycket som helst. Och då letade jag efter någon liten kurs då, eftersom jag var så trött i hjärnan så jag kunde liksom inte plugga någonting jättelänge så. Men jag hittade en fantastisk kurs och jag utbildade mig till andlig livscoach. Och det tog nog mig 3 år att ta mig igenom den. Men jag jobbade med mig själv i varje steg och det var helt fantastiskt. Så det jobbar jag också med och det går också i det här, för att har du känslomässiga blockeringar och fysiska symptom då kanske du också behöver prata med någon, alltså få lite andra perspektiv, lite större perspektiv, kanske se olika mönster eller samband på olika sätt. För det kan ju också vara nyckeln till att du kanske börjar tänka annorlunda eller agera annorlunda i en situation och då släpper den här känslomässigt jobbiga blockeringen och då kan din kropp också läka bättre. Så allt hänger ju ihop. Vi har ju egen erfarenhet av det här med, jag har en gammal arbetsskada i axeln. Och den är ju borta, den värken, men när jag hamnar i stresssituationer eller jobbigt psykisk oro så här, då sätter sig faktiskt den värken i den axeln då som men nu har jag ju lärt mig med tiden då att nu vet jag vad det beror på då, så att jag bara liksom lägger till det du pratade om här innan, att det hör ihop allt. Ja, det gör det. Mycket mer än vad vi tror. Det var också därför jag i somras läste in det här till holistisk terapeut i naturmedicin. För att där pratar man just om samband och även specifikt ofta vilka känslomässiga känslor man går med, känslomässiga blockeringar som hänger ihop med vilka symptom i kroppen. Och det var bara en till pusselbit i det jag redan gör. För att det har jag känt liksom i många år, att det känns som att i de allra flesta fall börjar det i det psykiska. Så går man där med jobbiga saker, man går och spänner sig, till slut får man kanske ett sämre blodflöde, cirkulation eller andra saker som händer av det här. Och till slut kanske du börjar få värk eller du får migrän eller du får andra saker. Du får mer stress för att du är spänd och stressad av det här som du går och bär. Så att i de allra flesta fall så är det ju där roten till det är. Och då är det så viktigt att man kan titta på det också.
Så man inte bara jobbar med kroppen och så har det blivit sämre igen. Varför har jag kanske kvar roten till problemet. Så det här ligger mig jättevarmt om hjärtat. Alltså att jobba med alltihop. Det är väl det jag tänker på den traditionella sjukvården, är att de ser inte den helheten, utan det går på symptom också, att liksom lösa med värktabletter. Vad man nu tar ett exempel. Alltså det är liksom inte, det finns ingen helhetstänk där. Nej, men precis. Och det är samma, jag är ju också då såklart, holistisk hälsa är också kost. Och jag har ju själv gått igenom världens resa där med läkning och fastor och total kostförändring och så här, och jag vet vad det gör, och sen är det ju upp till var och en om man vill, men man kan få hjälp med det. Man kan få liksom råd som kan hjälpa mot just det problemet som du har, så kanske du behöver några extra. Man kan få generella kostråd som är bra för alla att äta om man vill förbättra sin kost, men sen kanske det finns vissa saker som är för just ditt problem då i kroppen, att du kanske bör undvika det här eller äta mer av det här för att det kan hjälpa kroppen att läka. Så det är ju, allt hänger ju ihop. Vi kan ju inte äta liksom skräpmat varje dag och sen läka kroppen. Det blir jättesvårt. Det går liksom inte, utan allt är viktigt. Den där helheten liksom. Ja, och du vill komma in lite på det här också med, du har jobbat på med essenser också. Ja, det började jag. Det är också en del av det, tänker jag då. Det är en helhetstänk men precis. Det kom faktiskt i höstas bara. Ja, det bara kom. Och jag lyssnar, jag gör det. Kommer det något som jag känner bara känns rätt i hela kroppen, då kör jag på det. Och jag har väl känt sådär att det går jättebra att balansera känslomässigt. Men sen kanske det dröjer några veckor emellan, och att då tänkte jag att kanske behöva färre balanseringar. Blir billigare med essenser också på sikt. Och att liksom man kan hjälpa till emellan balanseringarna. Så att som sagt, du kanske behöver färre balanseringar och så får du den här stöttningen varje dag då med essenser. Och jag har ju då samtal i där jag kan liksom ta reda på vad är det för någonting som känslomässigt som du går och bär på. Och sen så blandar jag då en unik blandning för just den personen. Och det kan vara det Dr. Bach har jag ju. Men jag har också för olika karmiska saker bakåt. Inre barnet. Jag har, om man vill hjälpa till att balansera chakrarna, så har jag essenser för att balansera chakran. Och så det finns, liksom det kan man göra emellan om man vill för att stötta det här känslomässiga ytterligare, särskilt om man har väldigt mycket känslomässiga problem skulle jag säga. Så kan det vara jättebra. Och sen kan jag väl säga så här att det händer saker med den här frekvenssystemet också, för att många vittnar om, många av mina klienter som har problem med det fysiska, det är inte bara det som balanseras när man kör, utan jag balanserar ju dessutom när jag börjar alltid hormoner, nervsystem och avslutar med att balansera det parasympatiska systemet så man får lugn och ro i kroppen och sådär, och det gör ju sitt till. Men också att när kroppen kan börja läka en obalans i det fysiska, då kan den börja plötsligt läka andra saker också. Så att liksom många har vittnat om att jag har fått mycket bättre immunförsvar. Jaha, det har vi inte jobbat på alls. Eller jag är mycket lugnare fast vi har bara jobbat på det fysiska. Så det händer saker där också. Det är inte liksom bara, utan när kroppen börjar vara okej, då kan den börja fokusera på andra ställen som också är i obalans. Den får liksom i kraft att kunna göra det då också. Det blir en form av synergieffekt där, tänker jag. Ja, men precis. Så det är också jättehäftigt. Det hade jag ingen aning om när jag började med det här. Men nej. Det är väldigt vanligt. Ja, jag tänkte bara lägga till där också då, de som inte nu vet vad då vi pratar om det med essenser. Har du bara lite kortfattat förklara det också, så att vi inte missar någonting där? Absolut. Det är ju då små flaskor som jag har som är ganska starka örtblandningar. Det är ju homeopatiska medel. Så det är också frekvenser. Och det är ju naturliga, alltså från växter och blommor. Allting ekologiskt framtaget på
ett speciellt sätt som liksom så som det ska vara, så att det blir så ursprungligt som möjligt med allt som kommer ifrån den här växten verkligen tas tillvara. Så det är inget fabriksproducerat eller någonting sånt. Och de här då kan man även ta, även om du skulle äta medicin, till exempel antidepressiv eller så, du vill ha någonting för stress, ångest eller sorg eller vad det nu än är, så är det faktiskt så fantastiskt att de här kan man ta även när man tar mediciner. De här inverkar inte på någonting. Och andra naturläkemedel, det finns fantastiska som jag har lärt om, men de kan liksom störa annan medicin om du tar någon annan medicin. Så det rekommenderar man ju inte då. Men de här är liksom så bra, så de kan man ta samtidigt om man vill. Och då är det så att jag blandar en flaska med källvatten och sen de essenserna som just du behöver ha. Och så kan man ha i då ekologisk äppelcidervinäger om man vill ha det, för alla vill inte ha alkohol, eller så är det en liten dutt med konjak i för att den ska hålla helt enkelt. Och så tar man den här, man droppar på tungan, 4 droppar 4 gånger per dag, och de räcker ungefär en månad. Och då kan man se efter liksom tid att sakta så händer det en massa fantastiska saker. Så det är, ja. Och jag tänker också det här att du har ju, alltså de behandlingar, eller sagt de du behandlar då, det är ju, om man ska få uttrycket, det går högt och lågt om man säger så. Det är liksom, det finns ingen specifik grupp utan... Nej. Däremot är det så då enligt lag att det är lite luddigt det där, men det är inte så jättetydligt, men alternativ behandlingar överhuvudtaget får man väl dra alla över en kam då. Men då är det ju det att du får inte balansera barn under 8 år. Inte gravida heller. Och inte de som har pacemaker. Så är det. Men annars, alla är välkomna. Jag hjälper också djur, men bara på distans. För jag har ibland klienter som kommer hit och många är känsliga mot päls och så vidare. Så det blir jättesvårt att liksom hålla det, om man har en massa djur som kommer varje vecka. Så är det jättesvårt att hålla det så pass rent så att inte de liksom får allergi och sådär. Så därför så tar jag på distans, men det har också funkat jättebra. Och jag vet inte, har du lust att berätta lite sådär om ditt arbete, eller om du har några patienter eller någonting liksom, vad det har... Ja. Du har ju fått rätt många här som du kan relatera till och sådär, så att det är kul om du vill lust att berätta lite mer om det. Ja, absolut. Jag kan ta några stycken. Det är så svårt att välja vilka alla man ska prata om, men jag kan ta några stycken som jag tycker har varit fantastiskt då. Och jag har bland annat en kvinna som i somras fick höra att på vårdcentralen att de kan inte hjälpa henne något mer med hennes ögon, utan hon kommer bli blind. Och det kan inte jag säga. Jag är ingen läkare, jag kan inte säga att hon inte blir det. Men vi har alltså balanserat henne 4 gånger hittills. Och hon har haft ögondroppar i 30 år. Hennes ögonvitor har varit rödsprängda av inflammation, irritation, liksom runnit i ögonen, blandat, torra ögon, rinniga ögon. Bara hon liksom har tvättat händerna, även i en jättemiljövänlig tvål, så har det tårats. Ögonen har börjat svullna och jätteirriterande, alltså allergireaktioner verkligen. Och det jag upptäckte på henne direkt var ju mögel. Och det bekräftades sen också att hon berättade att hon hade jobbat i ett sånt hus i många, många år. Men och så direkt när vi började jobba med det så hände det ju massa saker som har jag balanserat alla delar i ögat. Infektion i ögat, allergi i ögat och så vidare. Och även hade hon parasiter och svamp i ögat. Det har också balanserat. Och nu efter bara 2 gånger så var hennes ögonvitor vita. Allt är rödsprängda borta. Alltså det var,
Jag ska ta kort på henne någon dag så hon får skicka bilder så får vi se. Helt otroligt. Och sen nu efter 4:e gången då så har hon efter 3:e gången inga ögondroppar. Hon behöver inga droppar. Hon tålde då att tvätta händerna. Det vart ingen reaktion i ögonen. Samma med så här miljövänligt diskmedel. Hon kan inte vara i det överhuvudtaget för att det funkar nu. Och sen nu efter 4:e gången så skickade hon och var jätteglad för hon sa till mig det är något konstigt med mina läsglasögon. Jag har nog fått sämre syn för jag ser ingen bra i dem. Så var hon till optiken. Hon fick ju byta från 2,5 i styrka till 1,5. Ja, det är bättre om andra ord. Ja. Helt otroligt. Så ja, det kan hända mirakler. Det är liksom... Bara lägga till också, på de 4 behandlingarna har du ungefär vilket tidsperspektiv har det varit? Har det varit hur lång tid det har tagit om man säger så? Vi har haft ungefär, nu på slutet har vi nog haft 2 veckor så 1,5 vecka emellan. Vad kan det bli då? Det blir ju 4,5. Det blir 6 veckor då. Ja. Det blir så otrolig skillnad då. Ja. Från att få den domen då att du trodde du skulle bli blind. Och som sagt, jag kan ju inte veta. Hon har ju underliggande problem med hornhinnan och sånt här, men det är ju också balanserat. Men hon märker ju själv en otrolig skillnad bara. Så vi ska ju fortsätta med det såklart och se vad som händer. Men det är en solskenshistoria. Jag är så glad för hennes skull. Ja, verkligen. Ja. Sen har jag ju balanserat på min lilla katt också flera gånger. Hon har slagits eller fastnat med sitt lilla ben. Hon klättrar i träd och sådär. Katter läker ju ofta väldigt fort. Men det kan ta några dagar innan de... Men hon har varit riktigt illa däran. Och då har jag balanserat henne och det har tagit typ 3 timmar. Så kan hon gå i stort sett felfritt senare på dagen. Allt är bra. Och djur skulle jag säga och barn. De är så öppna. De tar emot frekvenser. Så fantastiskt. Så man kan få jättebra resultat på bara en gång. Liksom. Det går rakt in på dem verkligen. Helt fantastiskt. Och när jag jobbar med den här så kommer hon alltid. Hon vill ligga på den, sitta på den, ligga i mitt knä. Annars gör hon inte det. Men när jag jobbar så hon känner frekvenserna och tycker det är helt... Ja, hon älskar det. Så. Det är också ett bra tecken, tänker jag. Men sen har jag också jobbat med en klient som har haft inflammation i bursitis. Det är ju en liten säck kan man säga som sitter mellan muskler och senor och sånt. På henne var det i höften då. Man har ju det på olika ställen. Men hon hade haft besvär med det över 1 år. Ingenting hjälpte. Men det balanserade vi bort. Så det är borta fortfarande. Sen har jag hjälpt en person med salmonella. Hon har fått ett jättekraftigt salmonella. Ja, hon visste ju inte först att det var det, men var så sjuk. Och innan de hade tagit alla prover och sånt där på sjukhuset så hade jag balanserat henne 3 gånger. Och sen behövde hon inget mer. Jag kände vart hon bra. Så det var otroligt. Ja, det var jättehäftigt att se. Verkligen. För jag vet andra som har haft det, de har haft kanske problem, alltså sådana smärtor i magen och illamående i ett par veckor minst. Alltså. Det kan vara jättehemskt. Så, Sen har jag också körtelfeber i något sånt där som många ungdomar drabbas av. Att det svullnar här. Det blir som ett ägg och det gör ju så ont så man kan inte äta och jättehög feber. Och det hade jag också när jag var ung. Och en del kan ha kvar det där i månader. Ibland längre än så. Men oftast brukar det vara några veckor och det är fruktansvärt jobbigt. Men jag balanserade en kille där och det gick över på bara 5 dagar. Så var det helt borta. Man hör ju också liksom, det är ju väldigt snabb effekt. Alltså det är snabbare. Det kan vara det. Ja, det kan vara det. Och jag kan ju aldrig säga, jag kan ju inte lova att nu kommer det bli så här eller nu kommer det hända. För vi är alla olika. Dels så är vi olika öppna. Jag kan säga, jag märker ju skillnad på de som är öppna för energier överhuvudtaget. Andlighet, det spirituella, liksom att det finns mer saker än vad vi ser och så. Alltså de tar ju emot helt otroligt bra. Andra kanske är lite mer stängda, men det går bra på dem också. Men kanske inte får lika bra effekt, utan kanske tar ett par gånger till innan man har samma effekt och sådär. Så att man kan aldrig liksom veta, men det räcker att vara öppen. Att liksom säga så här, men jag vill prova det här. Ja, då har du sagt i kroppen, ja, jag vill ta emot det här. Det räcker så.
Att inte vara stängd. För jag har haft någon som har ringt någon gång och om du kan fixa det här på en enda balansering som jag har haft problem med i 30 år, då kan jag. Och jag bara nej, det är ingen idé. Alltså det kommer inte fungera för att då har du liksom fel inställning från början. Då har du redan sagt nej. Indirekt. Och då släpper ju inte kroppen in och det är ju bra. För det ska den ju inte. Säger du nej till någonting, då ska ju inte kroppen tillåta det liksom. Men det är viktigt att man bara har ett öppet sinne och bara känner att jag vill prova det här. Jag tycker det här verkar jättehäftigt så jag vill prova. Då är det toppen. Ja, jag vet inte, är det något mer du vill lägga till eller du tänker på som du vill ta upp och sådär? Eller? Jag har balanserat många också med olika hormonobalanser. Det är ju jättevanligt. Till exempel vid sköldkörtelproblem eller man äter p-piller eller andra saker. Alltså de flesta har ju viss stress, ska vi inte tala om. Stress och utmattning, då är det jätteviktigt att bland annat balansera hormonsystemet. Så man får balansera stresshormonerna och nervsystemet såklart olika. Sen har jag också, efter vaccin är det ju ganska många som har fått mellanblödningar tyvärr. Och jag har hjälpt bland annat en ung tjej där som hade det hela tiden. Det kom mellan liksom mensen så kom det mellanblödningar. Men där jobbade vi och balanserade olika där och det har gått. Det är borta. Tack och lov. Ja, jag tänker har det varit mycket det här med det man kallar för vaccinskadade då som har blivit drabbade av bieffekterna, om man ska uttrycka sig då. Ja, precis. Så det kommer väl kanske visa sig mer och mer längre fram. Sen kanske det är många som inte kopplar det till det heller eller vet om det har ett samband eller sådär. Så att, det är inte jättemånga jag har hjälpt med det utan de flesta av mina klienter de har kanske inte ens tagit det. Så har det varit. Men några som har haft mellanblödningar av det här har jag hjälpt. Och sen även efter den här influensan, de här 4 åren, kanske inte ska nämna namnet, jag vet inte, men då är det många som tappade lukt och smak. Och det gjorde jag också. Men det kom tillbaks på mig bara direkt efter några dagar. Men mitt ex, han hade ju borta alltså lukt och smakbortfall i 1 år. Jag balanserade honom en lång tid innan det kom tillbaks. Men nu är han tillbaks i stort sett 100%. Även min dotter fick så. Hon hade typ 95% bortfall. Hon kände bara salt. Hon jobbar med mat så det var lite jobbigt för henne. Ja, det är lite ironiskt. Ja, för henne tog det lite kortare tid. Men alltså det kan ta lite tid men jag vill att man ska veta att det kan gå och göra någonting åt det. För att jag har hört många så här på tv och radio som har pratat om och de har fortfarande ingen lukt och smak. Snart har det gått liksom 4 år. Det är ju hemskt. Det måste vara fruktansvärt jobbigt. Så jag vill bara nämna det. Jag tycker det är jätteviktigt. Sen kan jag väl nämna att min kropp har varit frisk. Alltså jag är alltid frisk och mår bra så efter mina reningar och kostomläggningar. Men hjärnan har ju som sagt varit som den har varit efter utmattningen. Alltså jag har fått tillbaka mycket men energin har varit jättelåg. Att minnas saker, att kunna prata om komma ihåg information, det har varit jättesvårt för mig. Och sen har jag haft den här hjärndimman kvar till stor del och tryck över huvudet, typiskt utmattningssymptom då. Men när jag hade jobbat med mitt system och balanserat mig lite av och till under cirka 1 halvår, så i somras, jackpot säger jag, då kände jag att nu är jag frisk i min hjärna. Jag har ingen hjärndimma, jag har inte trycket på huvudet. Jag kan göra till och med flera saker samtidigt istället för att jag gör en och typ kommer ihåg ett ord. Så kan jag, det var helt otroligt. Helt otroligt. Ja, det är ju det också i och med att du själv har behandlat dig själv om man säger så. Ja, men precis. Det är levande bevis. Ja, det var... Själv också. Jag trodde faktiskt inte. Jag tänker att det är många som kanske är skeptiska och som tittar på det här. Liksom, men hur kan det fungera?
Vi har ju gjort tidigare avsnitt här med faktiskt också en annan Annika. Ja, Jag har ju precis. fått pröva på den tekniken som hon använder och Ja. jag kan ju också vara, jag är väldigt öppen för saker och ting. Jag tycker att är man öppen och vågar prova på saker så ska man vara liksom öppen för det. Men det här fungerar för mig. Det vet jag, det var mina köldskjuten och allt detta som var helt katastrof. Jag hade gått med det så länge så att jag hade nästan vant mig vid detta. Ja. Då vet jag, den behandlingen, den kom ju, alltså det tog bara halvtimme så släppte det. Och då börjar man komma på det, just det är ju så här man ska kunna andas, det är så här man ska känna. Så det var ju otroligt. Och det var ju ingen slump om man säger så att det släppte precis då. Gått med det så länge när hon gjorde behandlingen då. Nej, men precis. Nej, men det är ju, och jag tycker alla alternativbehandlingar är fantastiska, för det finns så mycket och allting passar inte alla. Det kanske är så att man provar någonting, men det var inte så bra för mig, så hittar man något annat. Men det här var, för vi har ju olika kroppar och olika mottagliga kanske för saker och sådär, så att det är fantastiskt. Men ja, det är som du säger, frekvensterapi är ju oftast helt fantastiskt. Det är väl det är min slutsats, att det är helt fantastiskt. Jag gör ju också tester, kanske jag ska nämna. Det går att göra tester i den här och då skannar den av. Det går att göra på distans också. Den skannar av över 9000 frekvenser. Allt i kroppen, det känslomässiga, rubb och stubb. Och sen så sammanfattar jag det sen. Så jag skickar på mail då en sammanfattning. Och då tar jag det som är mest, man kallar det kroniskt. Jag tycker det är ett dåligt namn. Finns inte kroniskt, tänker jag, utan mer bara långvarigt. Det mest som du har haft obalans med en lång tid. Det skriver jag upp, och sen även det mer som är mer akuta, alltså kortvarigare saker som du kanske nyss har fått problem med. Där skriver jag upp, så det brukar bli några sidors sammanfattning, och det är jättespännande. Alltså folk säger, men det här är ju otroligt, hur kan den veta att jag har det här? Det kan vara så konstiga små grejer som, den känner av, och det är din kropp som talar om. Det är inte, den här registrerar bara, det är kroppen som talar om, och det är jättehäftigt. Så utifrån det då, om man till exempel har en massa problem och man vet inte riktigt, det kanske inte någon har hittat ens vad det är för fel, utan du bara mår dåligt eller du har konstiga diffusa symptom, du vet liksom inte riktigt vad det handlar om, men då kan det vara bra att göra ett test till exempel då. För då kan man börja se att men det är inom de här områdena, här visar det väldigt tydligt, så kan man ju börja balansera där och se vad som händer och gå vidare därifrån. Så det är också jättebra, och det visar ju också då på mögel, svamp, bakterier, parasiter, virus, alltså om det är någonting sånt som är riktigt långvarigt eller akut, så kan man ju balansera det också, för det stör ju också kroppen väldigt mycket. Ja, det blir lite som en hälsokontroll kan man säga, en liten check där också, samtidigt som du tar det som är det värsta då. Ja, precis. Och min lilla katt också har jag ju balanserat. Jag har ju på distans fast hon ligger bredvid, för rätt som det, då vill inte hon sitta i den här selen eller vad hon har. Då vill hon kanske gå eller röra sig eller bli irriterad om hon har ont, om man ska hålla på och sätta på den där. Så, men alltså det visar ju så tydligt på henne då nu sist hon hade ont. Bak i ryggen, i höften, muskelsmärta, liksom. Ja, det är ju så tydligt och det är så fascinerande, för jag förstår inte hur det här går till. Men det behöver jag inte förstå, för det fungerar ju liksom. Men ja, det är jättehäftigt alltså. Det är otroligt. Ja. Och det kommer ju mer och mer, och det är därför jag tycker det är så viktigt också det här att man får ut den här informationen. Som jag sa här tidigare, att jag hade ju inte en aning om det här existerade för ett tag sedan. Alltså. Nej. Så att, och som jag sa också, jag har prövat på det, och vi kan ju lägga en cliffhanger här också, att jag har ju fått lite hjälp av dig här också som vi ska ta lite längre fram då. Och jag har ju sett skillnaden där definitivt då, så att min del då så blir det ju att jag från 2 olika oberoende så har det den här tekniken, om jag ska säga, den har ju hjälpt mig. Och det har gått väldigt snabbt dessutom. Det är ju inte så att det är liksom, utan det är stora skillnader dessutom då. Ja. Ja, men precis. Ja, det är fantastiskt. Och sen som du säger också, har man kanske, vi säger, haft värk någonstans i 30 år, då kan det ta lite tid innan man får den här liksom bättre effekten. Det kan ta lite tid, för att kroppen är så van, den hoppar ofta tillbaks i obalans. Då får man påminna igen, och så börjar den läka, och så hoppar det tillbaks lite grann.
Men oftast får man då kanske jobba lite tätare i början och sen allt eftersom det blir bättre och bättre så kan man liksom ta längre och längre emellan balanseringarna. Ja, men det ska man veta. Det är lite svårt att liksom kanske tro att det ska bli jättebra på några gånger om man har haft långvariga besvär. För att då är ju kroppen i stor obalans och då tar det lite tid. Ja, har du något mer du känner att du vill ta upp eller ska vi börja avrunda? Vad tycker du? Ja. Det finns ju hur mycket som helst att prata om. Ja, precis. Jag tänkte bara nämna lite mer om bara just det här systemet som jag har då, bara så vet man lite grann vad det finns. Liksom. För att det finns ju många system och vissa kanske jobbar lite mer med bara det känslomässiga lite grann. Andra har mer med det, kanske muskler, skelett, mer inriktat på något sånt. Andra kanske är mer på parasiter, virus och ja, det finns liksom väldigt mycket olika, vilket är jättebra tycker jag. Men det här är ju ett väldigt stort system då, och då som sagt, det finns ju det mesta inom allt det fysiska skulle jag säga. Det är ju skelett, muskler, nerver, ja, alltså andningssystem, hjärtkärl. Ja, vad finns det mer? Ja, organ, allt finns. Och sen så har man ju också det känslomässiga. Jag har ju typ, det är över 400 olika känslor som man kan titta på. Sen har jag olika andra system där man kan titta på underliggande känslor i det medvetna eller undermedvetna och balansera det, vilket är jättehäftigt. Man kan gå tillbaka till, få upp ett tidigare liv och balansera en känslomässig konflikt som kan ligga där. Som man fortfarande blir påverkad av, fast man inte kanske är medveten om det. Sen kan man jobba med om man har, som jag har haft, mycket uppstigningssymptom när det kommer så mycket energier mot jorden. Allt energin förändrar sig väldigt mycket och man kanske känner av ibland månen och sådana här saker. Det kan man också jobba med energimässigt. Man kan hjälpa till att rensa sitt energifält. Man kan balansera chakran och jobba på liksom andliga förmågor kan man stärka. Rena auran och ja, allt möjligt. Så det finns så mycket häftigt att göra. Om man liksom mer gillar sånt, och det gör jag då också. Men alltså det är inte bara det här fysiska, eller jag har inte så mycket problem då, men det finns så mycket häftigt. Det blir ju lite roligt det du sa här med treenigheterna då, liksom helhetsbilden där du jobbar med. Ja, precis. Så där kommer den själsliga biten in. Sen såklart kommer det in i andlig livscoach också. Om man vill ha ett sånt samtal så är det självklart att det också kommer in där. Men det är jätteroligt och häftigt att det finns här i, för att bara i den här frekvenssystemet så har jag ju egentligen alla de här tre då. Jag har ju det känslomässiga, det andliga och kroppen. Så det är jättehäftigt. Så det är väl det som jag skulle säga. Sen har jag ju startat en YouTube-kanal också. Till mitt företag mest, men jag kände att jag ville liksom dela med mig av saker vad gäller hälsa, lite coachning och kanske kunna hjälpa folk på något sätt med lite sånt. Så där kommer jag lägga in lite olika informationer, och det kan vara som sagt både känslomässiga, prata om sånt, eller fysisk hälsa eller det andliga som andlig livscoach lite grann. Så jag hoppas kunna hjälpa till där också. Ja, men det tycker jag är jättebra initiativ att göra också, för att ju mer det är det här åtgärder, ju mer kunskap det kommer ut och information. Ja. Så det är så viktigt, framförallt de här omvälvande tiderna vi är i nu liksom, så att absolut. Och jag har känt det liksom länge, men jag har haft så mycket annat i och med att jag har dragit igång allt det här. Men nu kände jag att nu är det dags. Så då blir det så. Ja, men nu ska vi promota också din kanal där. Ja, och den heter samma som mitt företagsnamn då. Så att Nordic Light Frequencies. Så att det är inte svårt att hitta. Den länkar vi väl till här. Vi länkar den nedanför, så har vi uppgifter då om man vill ta kontakt med dig också. Så här, och din hemsida, kanalen där. Absolut. Ja, men känner vi kommer som sagt återkomma här med flera avsnitt, och vi kommer gå in på lite cliffhanger här innan då. Dels jag kan nämna en liten sak till bara, att
det här systemet som jag har och andra, det används ju alltså på sjukhus. Det är läkare som använder det i hela Europa, men inte i Sverige. Nej. Och jag menar, bara på våra sjukhus, vi har ju magnetröntgen, vi har EKG, vi har andra system. Det är också frekvenser. Så det här är ju inget konstigt. Det är ju inte liksom att vad är det här för något märkligt, utan det används ju redan professionellt. Så det vill jag också säga. Ja, det är bra att förtydliga det, för att jag har ju tittat runt lite också i och med att jag blivit intresserad av ämnet och lära mig då. Så ser man ju det, liksom, och det kommer mer och mer också nu. Det är det som är så härligt också. Ja, det gör det verkligen. Och det finns ju i musik och det finns i alla möjliga. Det är ju så häftigt. Vi är ju, hela kroppen är ju massa frekvenser. Så det är klart att vi påverkas av energi och frekvens jättemycket. Även vad vi tänker. Jätteviktigt. Vad vi tar in för information. Hur den får oss att må. Jätteviktigt. Så det får vi bli ett avsnitt om det också. Tänker längre fram kanske eventuellt. Just det här, för det är jätteviktigt det här, alltså hur man, förutom det vad man stoppar i sig liksom och så, utan det är även vad du tittar på eller vilka människor du kanske har runt omkring dig. Alltså det finns ett stort spektra där. Det som inte är bra för en helt enkelt. Ja, men absolut, för man kan ju stoppa i sig tokig fel mat som man inte mår bra av, men du kan ju också stoppa i liksom saker i huvudet, alltså ta in saker som du kanske blir rädd av, arg, frustrerad, maktlös. Alltså det är jätteviktigt att städa där också för att må bra, för att ta del av mer sånt som stöttar dig, som gör att du mår bra, som gör dig glad, som gör att du känner dig i balans. Det är minst lika viktigt. Och där. Men jag tackar så mycket, Annika, för det här fina samtalet, och så sagt, vi kommer återkomma här med lite mer. Ja, absolut. Det kan vi göra. Det gör vi. Men då får du ha det så bra. Tack så mycket. Ja, ha det jättebra. Tack så mycket.